Nu har vi ju installerat Wordpress Multisite. Det var inga konstigheter att installera Wordpress Multisite. Så nu tycker jag det är dags att komma fram till nästa punkt på programmet. Vi har ju skapat vår multisite av en anledning och den är ju antagligen att kunna göra nya sajter. Så låt oss göra lite nya sajter. Eh, normalt sett kan vi säga först och främst att eh, när du installerar Wordpress Multisite så kommer det inte att explodera någonstans. Men eh, låt oss säga att du har en multisite som inte, eller du har en Wordpress-sida som du har haft ett tag och eh, du ska göra något nytt på den. Du har redan skrivit massvis med inlägg och sidor och, och så vidare i din Wordpress Multisite. För att vara säker på att saker och ting funkar som det ska. För att vara säker på att inget går fel så att säga. Så naturligtvis i vanlig ordning, gör en backup dels av databasen och dels av din WordPress-katalog som filer. Gör en zip-fil och in i ppm Admin och exportera ut din databas så har du en punkt att gå tillbaka till. Backuper är superviktiga när du håller på med Wordpress överhuvudtaget. Och ska du göra om en Wordpress-sajt till att bli en Wordpress Multisajt så är det faktiskt, att det häpna, inget undantag alls. Saker du har gjort i plugins och saker du har gjort i filer så att säga, de, de finns ju kvar. Det är ju inga, inget som händer med dem. Men om du har skrivit massa blogginlägg, ta gärna en backup så vet du att de sakerna finns kvar. Det finns inget som händer helt enkelt om du, om du gör det. Sådär. Eh, har du en gammal installation av Wordpress och göra en multisite av det. Det kan gå illa så gör backupen först och främst. Det är alltid en bra idé. där, vi har som sagt installerat Wordpress Multisite och om vi tittar i vår dashboard så har vi fått lite nya saker där. Om vi går in under Network Admin så ser vi lite information om vad det är som gäller för tillfället. Så under Network Admin och så tittar vi på dashboarden där. Och här ser vi att det finns en del menyer. Alla menyer finns eh, om vi känner igen WordPressen tidigare, vilket vi förhoppningsvis gör. Så alla saker finns ju inte här. Eh, det finns eh, till exempel ingenting som har med appearance att göra. Därför att eh, vad ska en nätverksadmin, vad ska Multisite Admin med appearance till? Så den finns inte. Eh, Vissa saker finns och vissa saker finns inte, men de sakerna som finns det är de saker som administratören av nätverket kan tänkas behöva. <hör> Om vi tittar i dashboarden så ser vi först och främst att saker och ting ser lite annorlunda ut, lite kortare ut helt enkelt. Men som sagt, det här är inte en, en av sajterna i nätverket utan det är själva nätverket, nätverket i sig så att säga, som har de här menyalternativen. Om vi går in under sites och trycker på all sites så får vi upp alla sajter som finns i det här nätverket. Jag har inte gjort någonting direkt ännu så jag har en endaste sajt och den sajten är den som, som var min originalsajt så att säga. Den som jag hade före jag gjorde multisite nätverk av det. I det här fallet så heter den WP multi och det är det som är så att säga min huvudsajt i det här nätverket. Jag ser att det finns en user på det här nätverket och den usern heter WPB. där, på det sättet ser det ut helt enkelt. Om jag nu vill göra en ny sajt så skriver jag in adressen till sajten. Exempelvis skriver jag in alfa och ger den en titel och sen skriver in en adress, mejladress till den som ska administrera den här sajten och trycka på Add-site-knappen. Så jag gör jag en ny sajt. Efter jag har gjort en ny sajt så trycker jag lämpligen på Edit på den här sajten. Och när jag trycker på Edit på sajten då får jag upp mer saker att göra. Det som vi gjorde i, i tidigare det var bara själva faktumet att skapa en ny sajt. Det är nu som jag skriver in all bra info om sajten. Jag kan exempelvis säga vad är det för domän den här ska använda sig av. Vilken sökväg, alltså vilken path, ska den här använda sig av, den här nya sajten. Och eh, lite andra saker och så kan jag då trycka på save changes. Eh, om jag vill så kan jag som ni ser trycka på users för då skapa nya användare och sånt där. Vi ska kika på det sen. Jag kan lägga till teman som ska få lov att användas på en viss sajt. Och jag kan ändra lite andra inställningar eller, eller rättare sagt en hel del inställningar kan jag som en Network Admin sätta på en ny sajt. Så efter jag har skapat sajten så trycker jag på edit-knappen helt enkelt och får upp den här rutan och kan då editera allt möjligt som har med den här nya sajten att göra. Som sagt, användare kan ju vara en bra sak att greja med. När jag skapar en sajt som heter exempelvis Alfa så kommer jag få en ny användare som har samma namn som sajten, det vill säga Alfa. Och den användaren kommer att bli administratör. Jag kan nu om jag vill lägga till nya användare till den här sajten. Antingen användare som redan finns i Multisite-nätet eller skapa nya användare och lägga till där. Naturligtvis kan varje sajt för sig skapa sig användare också men i Network Admin så får jag möjligheten att kunna skapa användare och tilldela användare till olika sajter. Så den Alfa, den här nya som vi skapade nu, den fick ju rollen Administrator och då är Alfa helt enkelt administrator över sajten som heter just Admin... Äh, Alfa. Höll på att säga något annat här. Men! Som ni vet så har vi ju fått en ny roll. Den som tidigare var admin på Wordpress-sajten, den personen som skapade multisite-nätet den personen har liksom hakat upp en nivå och numera blivit en så kallad superadmin. Mycket bra bild där. Tack så mycket, tack så mycket. Jag håller med er, jag håller med er. Det är en mycket, mycket bra bild. <laughs> Sådär, superadmin. Vad är det för speciellt med superadmin? Jo, den här nya rollen, superadmin, kan ju göra alla saker som en vanlig admin kan. Det vill säga den som var admin på, på, på sajten som vi utgick ifrån. Superadmin kan göra alla de grejerna såklart. Men vi kan dessutom göra en del saker. Och de här nya sakerna som superadmin kan göra det är ju de sakerna som har med hanteringen av själva multisajtnätet att göra. Till exempel så får superadmin hantera användare och då användare över hela multisajtnätet. Man kan lägga till teman, lägga till plugins och så vidare för hela multisite-nätet. Andra inställningar och så vidare som gäller hela nätverket eller vilken sajt som helst i nätverket kan Superadmin gå in och pillra på. Om du vill så kan du kika in på kodexen. Det finns en sida som heter Roles and Capabilities och under Roles and Capabilities där finns det då mer information om dels SuperAdmin-användaren, vad den kan göra, men dessutom så finns det info om vad en administrator och en author och en editor och en subscriber och så vidare, vad de kan göra i det här. När vi hanterar användare i WordPress Multisite så fungerar det ungefär lika smidigt som man skulle kunna tänka sig att det gör om vi trycker i eh, vårt multisite-nätverk på users så får vi upp alla användare av sajten. Och här kan vi ju se exempelvis att eh, vi har en användare som heter VPB som är en superadmin. Och den sajten som superadmin hör till är ju den sajten vi ser borta till höger. Det vill säga localhosts-wp-multi. Eh, Alfa-användaren har tillträde till wpmulti snedstreck alfa. Det är där sajten befinner sig som alfa-användaren får lov att kika på. Som vi ser här så SuperAdmin har ju tillträde till sajten wpmulti. SuperAdmin kan ju såklart gå in och greja med allt möjligt men eftersom inte SuperAdmin är en del av Alfa-nätverket så kommer den inte upp direkt så att säga den sajten. Om vi vill ge wpb användaren tillträde även till Alfa-sajten så kan vi editera WPB och lägga till den sajten som en del av sajterna som, som SuperAdmin kan komma åt och greja med inne i sajtens egna dashboard. Vi tilldelar helt enkelt VPB-användaren möjligheten att kunna vara inne i VPB-sajt eller i alfa-sajten och göra saker även där. Hoppas ni hängde med. Det kommer nog att gå klarna allt som inte hängs med nu. Det kommer nog att gå klarna sen när vi gör det på riktigt och kanske framförallt när ni gör det här på riktigt. För jag kan definitivt rekommendera att ni tar och grejar lite med det här. Teman. Eh får bara SuperAdmin lov att hantera, bara SuperAdmin får lov att ladda ner teman och installera på ett Wordpress-nätverk och det är dessutom upp till administratören att aktivera nyladdade teman för nätverket. Som ni vet sedan tidigare så kan ju en vanlig administrator av en vanlig Wordpress-sajt ladda ner teman och aktivera dem. I det här fallet så är det SuperAdmin som laddar ner teman och aktiverar teman för nätverket. Sedan så kan varje separat sajt välja vilket tema man vill använda sig av så att säga. Men själva nedladdningen av temat och nätverksaktiveringen av temat, det sköter SuperAdmin helt enkelt. Om du inte nätverksaktiverar ett tema så kommer inte det här temat att synas helt enkelt för användarna i Multisite-nätverket. Låt oss säga att vi ska installera ett tema. Jag har hittat ett tema som heter Alexandria och det temat vill jag in, äh, låta folk få tillträde till. Så som superadmin så laddar jag ner det här temat. Och sedan så där det brukar stå activate så säger jag istället Network Enable och när jag säger Network Enable då blir den här synlig för mina sajter. Då kan vi se hur det ser ut. Om vi nu är inne i eh, Network Admin så ser jag vilka teman som är tillgängliga för mitt nätverk. Alexandria och 2014 är de två stycken teman som är aktiverade och möjliga att använda inom nätverket. Anledningen till att vi har den här uppdelningen är att vi kanske inte vill ha en miljard teman på våra sajter. Vi kanske vill ha ett tjugotal som, som användarna kan liksom välja på vilket av de här som de vill använda sig av och av den anledningen så låter vi inte någon annan än SuperAdmin kunna installera nya teman på den här. Sådär, om vi nu går in på en sajt. Vi ser här uppe i menyn att det här är Alfas sajt. Vi hade ju två stycken teman som vi hade kört Network Enable på och Network Activate. Så om vi går in under Alfas sajt så ser vi under Appearance, nu ser menyerna ut som vanligt för nu är vi inne på en normal, vanlig Wordpress-sajt, så i det här fallet så kan vi installera, eller vi kan välja mellan de här två stycken teman. Som ni är vana vid, uppe där det står Themes och en tvåa, tvåan betyder ju hur många stycken teman det finns att välja på. Ni brukar ju ha en knapp där det står Add New på, där man kan ladda ner nya teman. Men när vi är i ett multisite-nätverk till exempel så får inte en individuell sajt ladda ner och installera nya teman. Det där får man be nätverksadmin om helt enkelt. Eller superadmin om så kan superadmin ladda ner ett tema och ge sajten eller alla sajter tillträde till det här temat helt enkelt. Plugins eh, fungerar på samma sätt som teman gör. Plugins får inte den enskilda sajten installera. Det ser ut på samma sätt under plugins som det såg ut på teman. Så en enskild sajt får inte lov att installera plugins. Så även där får den som har sajten be SuperAdmin om att installera ett plugin som man kanske behöver. Man kan dessutom säga åt ett plugin att det här pluginet ska finnas tillgängligt i sajten A, C och E men inte i B och D helt enkelt. Så du kan per sajt ge tillträde till vissa plugins. Om vi kikar lite mer på plugins just vad det gäller Wordpress Multisite så bara för att det här det här kan vara som så att det kan bli lite strul så att ni vet, så att ni har hört i alla fall om hur det funkar med plugins i WordPress Multisite. Som default så att säga så är den här menyn dold. Men om jag vill så kan jag under settings settings-menyn i Multisite-nätverket alltså under Network Admin så finns det en settingsmeny där, där jag kan ändra saker och ting jag kan bland annat där ge tillträde för individuella sajter att kunna se och hantera plugins. Så det finns möjligheten, det är kanske inte alltid i alla lägen som jag vill, men jag har möjligheten att kunna slå på och slå av möjligheten för individuella sajter att kunna se och hantera plugins. Det kan vara bra att veta. Men precis som vanligt så om det är något plugin som jag vill att folk ska kunna använda sig av så trycker jag helt sonika på... Under Network Admin, trycker jag på Plugins och under Plugins så kan jag där aktivera plugin. Eh, nu har jag då laddat ner pluginet som heter Krille-Dashboard Menu om det är någon som kommer ihåg den. Och jag trycker på Network Activate för att aktivera det här pluginet för nätverket. Då blir det precis som ni anar som så. Att om jag går in under Alpha Site, om vi ser upp i menyn så är vi nu inne på Alpha Site, det vill säga en av sajterna i nätverket. Och ute i vänstermenyn så ligger det pluginet aktiverat och helt enkelt körs. Så om det är något plugin som jag vill att nätverket ska kunna använda eller verkligen ska använda så tar jag som superadmin och lägger till det här och Då blir det helt enkelt tillgängligt för sajterna som finns i mitt nätverk. Eh, det finns några plugins som är bra att ha när man kör Wordpress Multisite. Jag tänkte vi kan ta och prata lite grann i alla fall om de här. Jag kan säga som så att eh, det finns små skillnader mellan Wordpress Sajter och Wordpress Multisiter. Nu för tiden så berättar alla kodkonventioner ganska tydligt hur man skriver sina plugins för att de ska funka i en enskild multisite eller hur i en enskild site lika väl som i en Wordpress multisite och de flesta plugins som finns och teman också för den delen funkar precis lika bra på en WordPress site som på en Wordpress multisite. Om det är något undantag ni hittar så är det troligen något gammalt skräp ni har fått tag på. För nu för tiden så funkar det här utan att man behöver fundera på det helt enkelt. Men eh, det finns ett plugin som har med domänmappning att göra. Nu för tiden så behöver ni inte det här därför att den här är en del av Wordpress. Men det kan ändå vara bra att ha hört talas om det. Att det, att det finns helt enkelt. Det finns ett annat plugin som heter New Blog defaults och New Blog defaults kommer att hantera saker och ting som om när du, när du skriver nya bloggposter så kan du då sätta lite default inställningar på det här nya bloggpostinlägget så att säga. Så det finns ett plugin som löser det där. Och sedan så har vi ett annat plugin som heter WP Multisite replicator och det där Innet, se till att helt enkelt kopiera en hel sajt i nätverket till någon annanstans. Det där kopierar dessutom alla widgets du har, teman, pluggar och så vidare, innehåll och grejer. Allting kopierar den helt enkelt. Den tar helt enkelt en WordPress-sajt och repli replikerar, replikerar, replikerar allting som finns i det här multisajt-nätverket. Gör en kopia helt enkelt. Som jag har sagt hundra gånger tidigare så ska ni göra kopior själva också. Se gärna till att eh, ha hela Backup-grejen automatiserad på något sätt. På automatiserade sätt så, så blir det mycket bättre. Det händer helt enkelt när man har det. <kör> eh, kan stå ett litet slag för Dropbox där. Dropbox har nämligen en Linux-klient och det är inte helt ovanligt att man använder just Linux och vet den typen av operativsystem på Wordpress servrar och just Linux klienten kör jag alltid på mina Wordpress-drivna ställen så alla sajter som jag har Wordpress på som kör på en Linux-maskin där kör jag en gång i veckan en dump av databasen och en zip av, av allt webbinnehåll så det upp automatiskt med hjälp av Dropbox där så Kommer bara in på Dropbox och så ser man alla sina filer där. Jättepraktiskt. Så glöm inte av backup och gärna automatisera backup för det är då det händer så att säga. Så det det var det jag hade om Wordpress Multisite. Eh, framför så har ni en del länkar till bra ställen man kan läsa mer om Wordpress Multisite. Framför allt så får jag slå ett slag för de första länkarna här som går till Wordpress Codex. För på Wordpress Codex finns det som ni säkerligen anar en hel del info om hur Wordpress Multisite funkar. Det finns jättemånga sidor på internet som hanterar just hur Wordpress Multisite funkar men ni har ju sett hur man gör och det verkar inte vara så mycket som kan gå fel. Det kan vara lite saker för att hålla koll på vad man kan göra som superadmin och vad man kan göra som administrator så att säga i ett multisite nätverk. Men det där i alla fall får bli en bra början och på det sättet så funkar Wordpress Multisite. Jag tackar för ordet. Ha det så gott. Hej då!